Gothia Towers, vi kan hjälpa till. Vad sa du? Det här är Gothia Towers, vi kan hjälpa till. Hej, Kenneth heter jag. Hej. Hejsan. Det är så att jag hör jävligt dåligt, bara ifall det är så du undrar, för jag har nedförsörjt på båda öronen. All right. Men jag tänkte på det, jag och min fru, nu ringer jag mitt i natten här, va? Jag vill bara se vad ni har för olika typer av erbjudanden att komma med, va? När det gäller några dygn där. Okej. Alla erbjudanden som har vi genom hemsidan. Jag kan ge specifika datum, då kan jag berätta vilka priser det är. Vad sa du? Om du berättar någon specifik datum så kan jag kolla hur mycket det kostar just det datumet. Nu hör inte jag det sista där, vad var det? Ursäkta? Ja, vad sa du själv? Jag har inga erbjudanden att erbjuda genom receptionen. Men om du berättar vilket datum du vill så kan jag berätta vilket pris vi har. Jag tappade dig mitt i där någonstans. Vill du ta det igen? Är det något specifikt datum så kan jag kolla vilket pris det är. Runt lönen där, det blir ju den 25 någonstans. Okej. Vad sa du? Ska jag testa 25 då eller? För det skiljer dag för dag, det är inte alltid samma. Vad sa du för någonting? Vilket datum? Ja, så 25, 26, 27 någonstans när pengarna har kommit in där. Okej. Hallå? Då testar jag 25 då. Vad sa du? Ska jag testa 25? Ja, gör det. Kolla på det en gång. Okej. Okay. För hur många nätter? Ja, vi är ju 2 personer då. Okej. Okay. Men hur många nätter? Vad sa du? Hur många nätter? 2, 3 stycken. 2 nätter? Ja, 2 tar vi då. Ja, det blir en weekend eller något kanske. Då blir det ju söndag till tisdag då. 25 en söndag. Vad sa du? 25 en söndag. En söndag. Men då är frågan om jag inte skulle skjuta fram det till helgen efter då. Okej. Okay. Vad tror du? Då blir det då, vill du ta lördagen då, 7 september till 9. Vad sa du, 6 september, vad sa du? 7 september. En gång till. Eller 7 oktober, förlåt. Eller, nej, vänta, vad är för, vänta här, jag är helt galen. Inte. Vad sa du? När helgen efter blir då den 30 september. Vad sa du för något? 30 september. 30 september till den 1 2 oktober. 2 oktober. Ja, nu hörde jag direkt. Bra. Ja. Det är pinsamt att höra dåligt. Nej, det är lugnt. Vad sa du? Nej, det är ingen fara. Ska jag återkomma kanske istället? Nej, absolut. Självklart. Tack. Men du då? Tack mycket. Ja, vad sa du en gång till? Tack så jättemycket. Tack själv. Hej då. Hej.